Hallå kompisar och välkomna tillbaka till YouTube-kanalen. Det är måndag och jag är Rå. Vi kör en ny video och idag så ska vi testa en massa nytt smink. Jag har bland annat Glow Recipes Watermelon Glow när jag signar my dewdrops. Har ni sett något vackrare i ert liv? Jag tror inte det. För basen idag har vi två otroligt efterfrågade produkter. Det är Swedes Glass Skin Foundation. Alltså jag har fått så många DMs om den här. Och även Kajas nya... Vad heter den? Cover Up Concealer. Vi har en otroligt trevlig rouge från R.E.M. Beauty som är Ariana Grandes sminkmärke. Jag har inte testat någonting från dem så jag är svintaggad på den. Vad har vi mer? Vi har en rolig palett från Suva som vi ska på något sätt försöka slänga in. Vi har LH Cosmetics relativt nya flytande ögonskugga Sparkle i Magic som är liksom en lila färg. Vi har lite roliga läppprodukter, vi har ett puder från ett varumärke som heter Jason Wu som jag aldrig har testat innan, så att det ska bli spännande. Så vi har liksom full rulle här. Det enda jag inte har i det här rummet, det är ett sätt att sätta upp mitt hår på. Kommer jag se galen ut om jag använder det här Indie Beauty? Ja, det kommer jag göra, men då får jag väl göra det då. Let's do it. Bra början på videon. Jag missade att filma när jag tog på mig den här då. Watermelon Glow när jag signar my dewdrops. Men... Ni ser ju på min hud hur den ser ut nu. Och den har ett fint glow, det är inget överdrivet liksom. Den känns verkligen mer som hudvård liksom. Den känns som ett, konsistensen var, jag kan ju visa er konsistensen. Den var liksom som ett serum kan man säga. Ett gelligt, lite tjockare serum. Och den kommer nog ge ett ganska fint, naturligt, liksom diskret glow under sminket tänker jag. Jag tror inte det finns något mer att säga där. Gillar man niacinamid som ingrediens så är det här verkligen någonting för dig om du vill ha glow. För att det är liksom huvudingrediensen. Ja, jag gillar den. Helt klart godkänd. Den är liksom lite, den är absolut inte fet men den är lite så tjockare på huden. Man känner definitivt av den. All right. Ska vi börja med concealer? Ska vi börja med ögon? Nej, ögon kan vi göra sist för att vi har ingenting i skugg, alltså i puderformat. Så vi börjar med basen då. Så jag tänker kanske att vi börjar med foundationen. Jag är lite rädd att jag har valt en för mörk nyans. Det här är nyans nummer 8. Men jag testade den lite på handen bara för att se. Och då såg den ut som att den skulle passa mig. Men är den för mörk då är det ju mitt fel. Inte mycket åt saken. Jag har faktiskt ingen svamp här. Så jag kommer använda mig av en Make the Make-borste för att applicera den här. Och jag tänker att jag jobbar in den i borsten och sen så jobbar jag in produkten i huden. Ja, den är definitivt lite mörk, men jag ska ju faktiskt på semester nu så den kanske kommer passa mig jättefint efter det. Okej, vi behöver mer produkt. Så jag undrar om det här är en sån som man kanske faktiskt ska jobba med fingrarna med. Men jag är inte så sugen på att kleta ner mig. Jag gillar att använda såna här lite mer långhåriga borsten jag applicerar foundation. Alltså ja, den är för mörk men den är inte jättemycket för mörk. Jag blev bara såhär du vet, både Jessica Hellman och Maggan hade typ 2 eller 3 och då kände jag bara oj, alltså visst det är klart att jag är mörkare än dem men liksom så mycket mörkare är jag inte. Men det kanske bara är det att de har en väldigt bra shade range med många shades liksom. Jag tog bara en Isadora svamp och så jobbar in den här i huden lite. Den är jättefin för det första, alltså den sitter väldigt fint på huden. Men det är någonting med finishen, jag vet inte varför jag trodde att den skulle vara mer glowy än vad den är. Den är väldigt så hudliknande liksom, varken, nu har jag jättestarka lampor på mig får ni tänka på, men den är varken glowy eller matt. Jag hade ändå en ganska så glowy primer under. Light reflecting and flexible formula for a glass skin effect, a hybrid between skincare and foundation. Glass skin foundation. Jag vill bara än en gång understryker det att den sitter jättefint på huden. Liksom, där jag har lite problemområden, typ mina näsvingar, där jag brukar vara torr. Där sitter den jättefint. Och den sitter väldigt fint över även så här, ja, med liksom finnar, utslag och sånt som jag har. Den har jämnat ut jättefint, men jag vet inte om jag håller med om jag tycker att den är en glass skin finish. Men den är jättefin. Och alltså, färgmatchningen är inte långt ifrån. Jag kanske skulle ha haft en 7a, men... fin. Men jag vet inte om jag tycker att det är en glass skin. Vi ser lite hur den ligger på huden under tiden jag applicerar. Jag tycker annars att den är ganska lik Kajas front row. Så på mig så är den det. Och Kajas front row ser jag definitivt som typ en mer hudliknande
en varken glowy eller matt. Förstår ni vad jag menar då? Vi har Kajas Cover Up Concealer Pencil. Och jag tänkte inte testa den här. Men sen så testade Magga den här och hon gillade den. Och då blev jag så här, hold up. För att det finns liksom inte många Kaja concealers som jag tycker om. Alltså Front Row var jag katastrofal. Jag gillar inte Wake Me Up-krämen. Det är, typ, det är bara inte min typ av produkt. Och den sista är helt okej. Är det den hon släppte med Dewy Drops? Helt okej, men inget speciellt. Så jag tänker att det här är färgen Biscuit. Är det 04 kanske? Jag tänker att jag värmer upp lite på min hand. Eller mitt finger. Bara så. Den ser liksom, så här ser den ut. Väldigt, väldigt fin packning. Och sen går jag in och lägger den med fingret, tänker jag. Otroligt lätt formula. Ni ser ju skillnaden bara där med ett, alltså pyttelite bara från fingret. Jag tror verkligen att det här är en sån produkt som behöver värmas upp på fingret. Ja, byggbar är den också och verkligen brightening. Alltså när jag säger att den inte syns under mitt öga, det syns inte att jag har produkt. Vi testar måla på lite med själva applikatorn då. Otroligt lättjobbad måste jag säga. Kanske lite för ljus för mig idag. Det är väl det enda. Men titta på skillnaden. Det är väl jättefint. Jag drar på lite på här uppe också. För att jag ska ju dra på lite krämskuggor. Men jag känner att jag behöver jämna ut pigmenteringen och så. Alltså, jag hade behövt kanske en nyans mörkare. För jag gillar inte när det ljusar upp för mycket under ögonen. Men jag måste ändå säga att jag liksom som ett första intryck är väldigt imponerad. Alltså, lätt jobbad, lätt formula, fin finish. Lägger sig inte i creasen, inte än i alla fall. Det kommer den att göra så småningom. Det gör de flesta, eller det gör nog alla concealers på mig. Men jättenaturlig. Byggbar, du kan ta lite, du kan bygga upp den. Alltså, yeah, I'm impressed. I gotta say I'm impressed. Vi återkommer och ser hur den lägger sig under tiden vi sminkar oss. Men än så länge så sitter den väldigt, väldigt, väldigt fint. Så, för bronzer, då har vi alltså den här som jag håller i handen. Det här är Art Deco's All Seasons Bronzing Powder. Jag tror att det här är en, kanske en limited edition kollektion. Men ni ser hur fin själva förpackningen är. Alltså, wow. Och den har legat här i min låda ett tag. Och jag tänker att det kanske är dags att testa. Jag gillar att den har typ tre olika färger. Så man kan blanda lite. Så jag blandar lite mellan alla tre, tänker jag. Med min Glosscoats M14. Och ni vet ju att jag gillar inte för pigmenterade bronzers. Och den här ser jag direkt är inte det. Jättefin värme på huden. Fin underton. Verkligen fin mediumpigmentering. Jag tror man kan jobba upp den här väldigt mycket om man vill. Jag känner mig ganska nöjd faktiskt. Alltså det känns som en ganska så matt formula. Och jag brukar ju personligen föredra lystrig eller krämig. Men det här känns som väldigt så. Alltså tänk väldigt så klassisk puderformula. Vi pratar liksom Isadora, deras nu klassiska den här. Alltså typ en sån typ. Mer än så har jag nog inte att säga. Så, vi kör den här jättepigmenterade rougen då. Eller jag antar att den är jättepigmenterad. Jag gillar ju inte så pigmenterade rouge. Men jag fastnar för den här färgen. Och jag tänkte att den passar väldigt fint med det vi ska göra på resten av ögonen idag. Så att det här är alltså Strawberry Nebula från R.E.M. Och det är alltså en Satin Matte Blush. Det här får vi vara jävligt försiktiga med. Jag tar lite på borsten. Slår av. Jobbar in lite i handen innan jag går in. Livrädd. Ja, den är väldigt pigmenterad. Så ni får vara väldigt försiktiga med den här. Men jag menar, färgen är otrolig. Det måste jag säga. Jättefin färg. Vad fin applikationen blev på den här sidan. Jag önskar att den kunde bli lika jämn och fin på den här. Jo då. Nu. Ja, ni vet ju att jag älskar rouge.
och en så här skrikig chockrosa. I do approve. I do really like that. Den var jättefin. Förpackningen känns ju lite så, nu har jag inte någon koll på prisbilden, men förpackningen känns ju väldigt så plastig och billig liksom. Men det kanske man får leva med då, jag vet inte. Det är väl kanske inte en unik färg, säger jag inte att det finns 1000 miljoner chockrosa rouge där ute, men jag tyckte den var fin. Sen ska jag testa en highlighter och en highlighterborste från Fenty. Det här är deras sån här, vad heter den? Custom Cheek Hugging Shape. Den är väl egentligen ganska fin till rouge, men jag tänkte att jag skulle testa den idag till highlighter. Och 120 är numret på den. Hur fan ska jag få av den här då? Alltså den här lilla plastfickan över. Ah, så. Så ser den ut. Och tanken är väl då att, nu ska vi se, den här highlighten heter Pearl Gone Wild från Kimchi Chic. Det här är alltså en puder. Ja, kan ju funka fina looken, för vi ska ju verkligen gå all in idag. Men Pearl Gone Wild är det här alltså. I 01 Hope/Espoir. Och ja, den ser väldigt glittrig ut. Fuck, det är den. Och vill jag använda den här? Jag kanske hoppar detta. Ja, ja, nu kör vi. Got nothing to lose. I've got everything to lose. Det där var absolut ingenting som jag ville ha på mina kindben. Men nu är vi där vi är. Det är jätteglittrig. Är det här verkligen en highlighter? Är det verkligen det? Glow. Highlighter. Jo, gillar du liksom en blåkornig, jätteglittrig highlighter, så absolut, så kan vi väl kalla den för en highlighter. Men det är inte min typ av... Alltså, ja... Jag ska försöka, tänker jag, ta bort lite mer av den här, om jag ska vara helt ärlig. Nej, det går inte. Det är vad det är nu. Alltså, jag har ingenting emot att det syns. Ni vet, tänk en 2016 highlighter. Man ser att man har produkt på huden. Men det här är liksom stora glitter. Vilket är tråkigt. Jag är ett väldigt stort Kimchi Chic-fan. Alltså, jag gillar ju deras grejer. Men det här var inte en sån som passade min preferens. Jaha, next is powder. Och grejen är att jag känner mig ganska matt. Så jag känner kanske inte att jag behöver pudra så mycket. Men det här är Jason Wu's Ready Set Matte Setting Powder. Och åh, vad gulligt! Har ni sett att det står Wu i hålen där? Det här märket är helt nytt för mig. Jag har en läppprodukt från dem idag också. Och hur fan ska vi få upp den här nu då? Oh my god, 3000 years later. Jag kommer att använda mig av en borste, tänker jag, för att jag vågar inte riktigt riskera det här. Var är min favorit? Där. Det här är en Anastasia A23. Jävlar vad det bara... Jag bara snuddar lite av den här, eller jag gungar den väldigt lätt och då kommer det upp jättemycket puder. Men jag brukar ta på borsten så här. Sen brukar jag liksom i locket lite så... vad heter det? Jobba in i borsten. Okej. Okay. Den mattar du absolut ner. På ett jättefint sätt. Pudret syns inte. Syns inte på huden. Oj. Ja, det här var fint, hörni. Väldigt så osynligt på huden. Men nu blir jag bara lite så här. Hur fan ska jag... Ja, det kommer, jag får lägga tillbaka den här puffen. Och så får den funka som ett litet lock då. Okej. Okay. Vet ni? Vi kör lite Ready Set Refresh Setting Spray. Det här är från Idun. Primes the skin and sets makeup and refreshes. Och det är så alltså Idens. Jag älskar hur den ser ut. Den är så fin. Så vi, innan vi går in på ögonen, så tänker jag att vi... Åh, jättefin mist. Men jag gillar ju mycket också. Och jag vill gärna få tillbaka lite glow nu, för jag känner att jag blev lite välmatt. Mm. Den här gav mig lite mer glow. Det gillar jag. Gud, den påminner ganska mycket om Kajas Dewy Mist. Den gav liksom du, och sminket känns som att det smält ihop på något väldigt fint sätt. I like that. Okej, okay. Nu kommer vi alltså använda oss av LO Cosmetics Sparkle. Det här är ett flytande, eller en flytande ögonskugga. Och jag har all the other colors. And I love them. Alltså, jag har inte använt dem så mycket. Men jag älskar dem. Det är mest för att jag glömmer av att de existerar, men de ser ut så här då. Och nu finns det alltså en lila. Så det tycker jag var ett bra tillägg till familjen. Och den här,
Den här lanserades ändå för ett tag sedan, men jag har inte fått chansen att använda den. Och jag tänkte att jag skulle testa den tillsammans med LH's liner brush idag. Nej, men jag tänkte att jag skulle skapa lite grafisk look tillsammans med då Suvas UV Taffys liners. De har jag också haft hemma jättelänge. Och de är vattenaktiverade. Oh, där föll borsten nästan ut. Jag tänkte att jag kanske kunde använda den rosa till. Kanske den blå. Jag vet inte riktigt. Jag tänker rosa och lila är fint. Men jag ska börja med LH. Jag tänkte faktiskt lägga den i en sorts linerform också. Så jag druttar bara av en del på handen. Jag tänker att jag vill ha den rosa närmast ögat. Så vi går härifrån då. Oj! Alltså faktum är att man kan lägga en sån här line med de här. När de, jag ska visa sen på min hand, men oftast, folk använder dem ju oftast för att dutta ut dem sådär fint. Så de ser ut som en liksom glittrig ögonskugga. Men att man kan lägga dem så här. Då har man ju massa användning för dem liksom. Oh wow. Otroligt lätt att justera också. Kolla här liksom. Det kan man fixa till lite sen med en concealer. Ja, hörni, den här var sjukt lätt att jobba med i alla fall. Fint! Jag gör samma på andra ögat. Okej, vi kör lite pink eyeliner från Suva. Den här heter Bubble Butt. Och jag gör egentligen så att jag sprayar min borste. Jag fick med en borste i den här. Så jag tänkte vi ska testa ut den. Den ser väldigt precis och fin ut. Men jag sprayar den med lite Urban Decay Setting Spray. Och sen så går jag helt enkelt in. Vad är planen nu då? Planen är att ha en liner som går härifrån. Ut. Fint. Och härifrån. Oj, vilken fin rosa. Kolla hörni. Okej, vi måste nästan använda den lila också känner jag. I love it. Okej, vi kör lite lila då. Vi kör en lila under den rosa då. Okej hörni, det krävdes sån jävla koncentration så jag fick bara göra det. Men nu är det gjort och jag är nöjd. Vet ni vad? Jag vill inte overdo it idag. I always overdo it. And I'm not gonna overdo it idag. Men jag älskar både LH-produkten och Suva-produkten. Jättefina, enkla att jobba med. Och borsten i Suva-paletten var otroligt fin. Den tar jag ut och lägger i min eyeliner-borste-grej. Det var länge sedan jag gjorde en grafisk look. Och jag är faktiskt ganska nöjd. Okej, okay, moving on till mascara. Jag har en LH-produkt. Det här är deras Infinity Power Lash. Också legat hemma hos mig jättelänge. Och är en sån här silikonborste som jag trodde var min grej. Men insåg att jag egentligen gillar sån här fluffiga borstar mer. Men nu så tänker jag att vi testar den. Så jag bara böjer mina fransar helt snabbt. Okej, okay, men vi går väl in då. Oj. Fin ju. Oj! Okej, jag testar det andra ögat. Alltså jag älskar att den inte är för blöt och inte liksom distribuerar för mycket produkt på fransarna. Det är någonting jag älskar. Det här känns lite som en mascara som man har haft i typ 6 månader nu, på ett bra sätt. Alltså jag gillar att de är fluffiga, men jag fick mycket volym liksom. Det här kan bli en ny favorit. Det, såklart, men mascara beror ju på hur den håller under dagen. Om det smular eller inte. Vi tar lite på nere fransan också. Ja, den ser sjukt lovande ut. Jaha hörni, då var det bara läpparna kvar. Och alltså, jag har lite olika produkter. Men det hade varit fint med någonting lite typ mattare. Jag har velat testa LH Cosmetics Gloyal Plus. För att det står att den har en pH-reacting formula. Så att jag undrar om jag ska testa den med någon läpppenna.
Jag har en lite kalla läpparna. Det är Harriet från från Idun. Ah, ja, men vi testar Harriet då. För att jag har ju testat en innan som var lite för brun för mig. Men Harriet ser mer rosa ut. Väldigt naturlig färg på mig. Syns ju inte jättemycket, vilket jag inte har någonting emot. Otroligt naturlig på mig. I like her. Jag gillar Iduns läpphänder jättemycket faktiskt. Och sen så tänker jag då, vi testar Gloylen. Det här är då LH Cosmetics Gloyl Plus. De har en Gloyl som är typ en, ja, vad ska man förklara den som? Ultra Shine Comfort and Plumpness. Cutting Edge Plumping and pH Active Formula is enriched with a carefully curated blend of oils, antioxidants and hyaluronic acid. Okej, okay, men vi testar den och tycker vi inte att den är tillräcklig, då tar vi bort den och så har jag en annan läppprodukt som jag också vill testa. Jag har ju faktiskt inte ens testat original Gloylen, men så ser den ut. Åh, det här kan bli fint. Okej, okay, ni ser läppfärgen för mig nu. Oj, den bränns lite. Eller gör den det? Nej. Fin rosa den blev. Alltså, läppfärgad rosa. Men jag undrar om den är plumpad också. För att den har... It's got some spice in it. Stod det? Jo, men det står ju plumping. Men herregud. Som att jag inte läser överhuvudtaget. Jag tycker den var fin. Men jag tycker att den här looken kräver lite mer. Och jag har fått den här. Från Jason Wu Beauty. Fluffy Matte Lip Cream and Cheeks. Så man kan använda den på båda. Men jag tänker använda den. Och den är i pink nude. Jag tyckte den färgen såg så himla fin ut. Jag torkar bort läppoljan och så testar vi den. Så, jag torkar bort läpppennan och nej. Jag torkar bort läppoljan och applicerade till lite läpppenna. Och så testar vi den här då. Ändå varför. Precis. Oj. Jättefin. Ljusrosa, passar. Ja, det ser lite ut som en space alien, men... Oj. Alltså... Oj. Verkligen en nude rosa på läpparna. Alltså, det ser lite ut som en alien. En så snygg alien, i och för sig. Men det ser lite roligt ut. Den var väldigt skön. Alltså, väldigt så mossig, men också väldigt lätt konsistens. Om jag tar bort lite av... rosen. Men bara chilla ner den lite. Fixa mitt hår. And I'll be right back. All right. Så, vad var mina tankar för dagens look? Mycket bra. Däremot lite tråkigt tycker jag den första typ primer-grejen var. Alltså, det fint resultat men ingenting unikt. Jag kan tänka mig att man kan hitta samma typ av produkt för en betydligt billigare peng. Vi gick sen till Glass Skin Foundation från Swede. Som jag tycker om väldigt mycket. Jag har suttit och kollat mig själv i spegeln nu. Och jag tycker att den är jättefin. Jättefin på huden. Alltså fin täckning. Byggbar, fin finish. Bra färg, bra underton. Det enda jag inte tycker att den gör. Jag tycker inte att den ger Glass Skin. Glass Skin för mig är glowy skin. Och jag vet att jag har mattat ner huden. Men om jag kollar på hur min hud såg ut innan. Och även nu när den har suttit lite på huden och de delarna som jag inte har mattat ner, så tycker jag inte att det är Glass Skin. Men nevertheless, alltså det är en fin produkt, men jag tycker bara inte att den matchar namnet riktigt kanske. Så det var mina tankar om den, alltså Kajas Concealer Stick. Jag satt nu och kollade liksom nära på mina underögon och det är så fint, den är så lätt. Alltså jag vet inte, någonstans har jag tänkt att när den är sånt här typ lite så crayon, alltså krita format, så kommer den typ vara lite så... kritig, ner, matt liksom och smulig typ. Men alltså snälla, den är så naturlig under ögonen. Jag tror inte, låt mig kolla en gång till. Nej, alltså typ i stort sett alla concealers lägger sig i mina fina linjer ganska snabbt. Den här har inte gjort det. Alltså den här, om jag bara haft, den får en 9 av 10 för att jag valde fel färg. Men hade jag haft rätt färg så hade den fått en 10 av 10. Alltså jag är så imponerad för att jag gillar ju basprodukten överlag från Kaja. Alltså jag gillar ju både Front Row Foundation, jag gillar sticket, jag gillar dewy drops och jag gillar typ alla andra basprodukter så som du vet, rouge och bronzer och sånt. Men concealer har jag verkligen inte tyckt om. Så det här är ett stort plus i janten. Bronsen,
Inget speciellt, inget dåligt, men inget speciellt, inget unikt. Kanske att man köper det för att man tycker om förpackningen väldigt mycket. Och det, den är väldigt stor. Och måste säga att spegeln var sjukt in handy nu när jag sminkade mig, vilket jag gillade. Så på det sättet så var den ju bra. Men produkten i sig var absolut ingenting unikt. Rouget var jättefint, kanske inte heller någonting unikt. Den här typen av färg finns ju liksom på en beauty för typ 50 spänn. Jag vet inte riktigt vad R.E.M. Beauty kostar. Sen tyckte jag att förpackningen kändes lite så billig, som jag sa. Men ja, det beror ju lite på, jag vet inte vad den kostar, men det beror lite på prisklassen om jag tycker att det är värt det. Highlighten var väl det enda som var katastrofalt. Fruktansvärd. LO Cosmetics Sparkle, jag är så imponerad. Alltså, jag satte lite på handen och blandade ut bara så snabbt för att ni ska se hur den ser ut när man använder den som en, alltså, ögonskugga på hela locket. Men jag är så imponerad att man också kan använda den som eyeliner. För att jag trodde att den här typen av produkt skulle vara, alltså, inte pigmenterad nog för att dyka upp, alltså synas så mycket på ögat som det gör nu. Och den var väldigt lättanvänd, torkade ner fort men var lättjobbad. Kul att den kan användas på många olika sätt. Så den åker ner i lådan. Här är de andra sparklesen direkt. Suva Beauty-paletten. Jättefin, jättelätt jobbad och sjukt bra pensel i paletten. Den här ser jag fram emot att leka mer med i sommar. Jag tänker att jag kan göra ett par grafiska looks med den här. Det var länge sedan jag gjorde en grafisk look. Och den här produkten gjorde att jag längtar ännu mer. Den gjorde mig verkligen jätteglad. Mascaran är jättefin. Sitter jättefint än så länge. Håller uppe fransarna. Alltså, jag tycker att man brukar märka av om fransarna håller böjen hela dagen med mascara som man använder. För det är ganska direkt som mina släpper. För mina är väldigt så spikraka. Så om den har hållit nu i kanske en halvtimme som den har, så kommer det förmodligen hålla hela dagen. Sen kanske den kan smula eller inte. Så jag kommer fortsätta testa den här. Jag insåg nu dock att de är lite för separerade för min önskan. Men fortfarande ett väldigt fint resultat. Så att, väl godkänt. Och sen hade vi ju, just det, glömde säga det. Pudret, Jason Wu. Så mycket som man kan utvärdera ett puder på så studs. Så tycker jag att den var jättefin. Fin finish som inte syns på huden. Och den mattade ner och fin färg. Så där var jag imponerad. Harriet läpppennan från Idun. Jättefin färg. Om jag får se det själv så tycker jag att den ser väldigt naturlig ut på mig. Sådär lite gammel rosa liksom. Gloylen Plus. Mycket bra. Man kände att den plumpade. Det fanns någon sorts så mentolig, chili känsla, spicy känsla där. Men absolut inte på något sätt obekvämt. Och älskade att den var en sån här pH-förändrande formula som gav en personaliserad färg på läpparna. Och sist men inte minst, läppprodukten på Jason Wu, också jättefin. Känns inte på läpparna alls. Och fin lite så bubblegum färg. Det gillade jag. Det passade till looken tycker jag. Det var nog allt. Så som sagt, ingenting var väl katastrofalt förutom highlighten då. Den tyckte jag var fruktansvärt faktiskt. Men hoppas att ni tyckte att det här var kul. Jag tror att nästa vecka blir förmodligen en juni-favoriter-video. Så tills dess får ni ha det så bra.